Ja, hej hej. Det är lite mörkt kanske, ni ser inte mig, men det är inte så viktigt. Jag håller ju på att laga mat. Och gick faktiskt och köpte mig, jag ska prova. Jag har aldrig gjort det här förut, så det är några wok soja stripes. Och det är vegetariskt, och ibland tycker jag det är lite roligt att pröva mig fram och se om inte det vegetariska alternativet kan vara bra också. Och det brukar faktiskt kunna vara det. Det kan vara riktigt gott. Så just nu så skär jag champinjoner. Som jag tycker är gott att steka i smör. Smörstekta champinjoner. Och ja, jag är ju ingen direkt kock, så att det är ju ingen snits på den här grejen. Man vill ju inte ha några fingrar med i spelet. Inget blodvite hade jag tänkt mig. Så att ner med dem i pannan så här, stekpannan, som faktiskt smöret har fått brynt en liten stund. För ju hetare pannan och smör och det är, desto bättre tycker jag att champinjonerna blir. Men sen kommer jag ju självklart att sänka. Så måste jag i mig mera smör. Just när jag ska steka champinjoner och vissa saker sådär som jag vill ha speciellt, så ska bli extra gott, då brukar jag faktiskt unna mig att ha, oj, brigott. Men nu kladdar jag ju här också. Ja, det tar vi inget extra för. Tar vi och torkar lite här också. Det är bra att ha kökshandduken redo, kan jag lova. Idag har jag ingen musik i bakgrunden, för jag tycker att det här är lite grann som musik när man steker. Det puttrar härligt och det behövs inte så jättemycket musik just då. Taglatellen, färska taglatellen, står och puttrar där. På lite lägre värme nu faktiskt. Först fick det koka upp, liksom. Nu får det väl stå. Bara fixa till sig lite. Gosa in sig, som man kan kalla det för. Ja, slänger ni ner lite mer champignon. Eftersom jag inte gillar att låta det bara förfaras, så tar jag ju alla champignoner när jag lika gärna håller på liksom. Och jag skär dem gärna i små bitar. Lättare, jag tycker att det blir godare. Det är en smaksak. Jag vet att man ska hålla in fingrarna, alltså gärna hålla liksom så när man skär, så att man slipper göra illa sig. Och det är bra, tycker jag, att ha en bricka som går att vika så här. En skärbräda som går att vika in så. Ja, nu ser jag, nu måste jag in med mera smör igen. Tur att man har varit och köpt ett nytt paket. Ja, jag har faktiskt varit iväg och dansat på kursen. Sokdans. Och det kan ni ju googla på. Z-O-U-K. Väldigt härlig dans. Man får jobba väldigt mycket med sin kropp. Och jag tycker att ju äldre man blir, desto mer behöver man jobba just med sin kropp. Så jag rekommenderar är att på något sätt jobba med kroppen. Ja, jag kan ju visa. Alltså, vad jag menar är liksom att man kör liksom lite mer med rörelse på något sätt, så här. Body rolls och lite mera body isolation. Så att man får inte röra huvudet, ingenting annat än just uppe över kroppen till exempel. Sen kan det ju vara att du inte får röra någonting annat än just under delen. Så här. Ja, det är det man jobbar bland annat på, men det är alltså en dans. Ja, nu så ska jag snart, när jag är färdig med champinjonerna, fräsa de här soja stripesen.
Och sen är det väl lite grönsaker och grejer till. Avokado tycker jag är gott. Det är en jättenyttigt fett i avokado som jag tycker man kan unna sig lite då och då. Men hörni, jag kan ju visa sen på bild hur gott det blev. Så ha en trevlig söndag. Hej då!